Ja, men hej igen. Tack som fasen för att jag får komma hit idag. Bästa biennalen. Det känns ju skitspännande och ashärligt. Jag tror det kommer bli en bra dag. Jag har också ett uppdrag, vissa saker jag ska lyssna efter. Och det är ju gött att ha ett uppdrag, att ha en mening med att vara här. Förutom att förkovra sig. Eva-Marie heter jag, Lindahl. Jag är konstnär, baserad i Malmö. Gick ut konsthögskolan för 10 år sedan, så nu har jag hållit på lite grann. Inte jättelänge, men ändå så pass länge så jag tycker jag har en viss erfarenhet faktiskt. Utöver att vara konstnär och jobba i ateljén så forskar jag också nu i fri konst. Alltså jag forskar genom min egen konstnärliga praktik. Konstnärlig forskning kallas det. Det innebär att den produkt som blir av min forskning så att säga inte bara är textbaserad utan den är också verkbaserad. Det kommer komma konst ur det här tänkandet och görandet. Och det tänker jag, den tron som jag har i alla fall på konsten som en plats där vi kan göra erfarenheter, tänka nytt om livet, lära oss. Tänka utopiskt, tänka om. Som jag liksom måste tro på, vad fan ska jag annars forska för? Det delar jag nog med många här, eftersom ni jobbar med förmedling av konst och pedagogik. Alltså, varför håller vi på med konst som mötesplats om vi liksom inte verkligen tror på konsten? Så jag hoppas att vi delar det, den här idén om konsten som den här möjligheten att tänka nytt och lära om. Och jag har också gjort ett projekt under Bästa biennalen. Det gjorde jag 2015. Det är ett samarbete mellan Bästa biennalen då och mig och Malmö museer och Konstfrämjandet Skåne. Vi var liksom många inblandade och det utspelade sig både på Galleri Sankt Gertrud och på Malmö museer. Och handlade och rörde sig mycket omkring den här uppstoppade giraffen som har stått i närmare, ja vad blir det nu, 80 år på museet. Och i entrén i alla fall 30 år, alltså den som säger hej faktiskt till alla besökare som går in på museet. Och där tänker jag i en första pedagogisk situation. Vad säger det om museet att vi har skitit ett djur, stoppat upp det, färdat det över halva jordklotet och det är det första som möter oss och som möter besökare oavsett ålder. Så det var det jag tittade extra mycket på för det projektet. Och jag vill bara slänga ut en fråga också som ni, om ni har något svar på det här får ni gärna hugga mig då. I min forskning så tittar jag nära på måleri som avbildar djur. Och om ni så här, shit, det där måleriet som finns på min arbetsplats i mitt arkiv som ingen annan ser, det där måste Eva-Marie titta på. Så hugg tag i mig, för jag letar efter måleri som kan passa forskningen. Så det kan jag ge som uppdrag till er idag då, bland annat. Och Bästa biennalen. Det var jäkligt lätt för mig att tacka ja till det här uppdraget. Det är jäkligt lätt för mig att tacka ja till saker som Bästa biennalen kommer med. För att jag upplever Bästa biennalen som en normkritisk verksamhet. Jag menar alltså att biennalen vill titta på och granska kritiskt på vilket sätt vi håller på med konst för att göra det till en mer rättvis möjlighet för alla att nå till konsten. Det är där normkritiken finns. Att den granskar något kritiskt i sin ambition att förbättra. Och eftersom jag upplever att Bästa biennalen har den här ambitionen så är jag jäkligt trygg i det. För jag vet att diskussioner om vad vi gör och hur vi gör det kommer att ske. Och det är det som är det intressanta för mig. Jag gör gärna saker men sen vill jag gärna snacka om det efteråt. Vad fan hände? Kan vi göra det annorlunda? Alltså gör vi verkligen det som vi säger att vi gör till exempel?
Och nu går du in i en ny fas, har jag ju förstått, som handlar om konstnärers praktik och faktiskt upplevelse av att vara en del av bästa biennalen. Och då ska jag vara med under den processen och föra, tänker jag, konstnärens röst bland annat. Mm. Och bästa biennalen har ju fått mig faktiskt till att tänka omkring konstpedagogik. Alltså för mig innan så såg jag ju bara ett gäng barn framför mig liksom, och tyckte det lät skitjobbigt. Och jag är inte så inne på det där med kids. Och nu så tänker jag helt annorlunda omkring det. Jag tänker också på mig själv som pedagog, inte bara på skolan där jag jobbar, utan också att konstnärskapet i sig har vissa pedagogiska ambitioner ju, speciellt i forskningen. Så nu ser jag inte den här höjden när jag tänker konstpedagogik, utan jag ser liksom mer en sån här höjd, att det riktar sig till alla människor, inte bara viss åldersgrupp. Så ni har ju fått mig till att tänka nytt där faktiskt. Mm. Just det, nu ska jag visa en bild. Syns den? Ja! Alltså, kanske inte syns jättebra, men du och jag, Jenny, vi träffades för några dagar sedan och snackade lite grann om vad är det egentligen jag ska göra här, eller hur? Ja. Och skissade upp det här. Som någonstans ett samarbete med Bästa Biennalen som någonstans börjar i det här projektet som jag gjorde 2015. Och som sen tar sig fram i framtiden. Och här så står det, det där blobben där, det är faktiskt idag. Den ser ut lite som ett hål, men jag hoppas att den inte är det. Jag tänker att vi kanske istället kan tänka på det som ett moln, vad vet jag. Men det är inte ett hål i alla fall. Och precis ovanför så står det KPK. Och KPK står för Konstnärer pratar om konst. Och det är, ska man kalla det för ett projekt? Nej, en samtalsserie som, ja, tummen upp där från konstitutet. Som drivs av konstitutet. Som är en separatistisk miljö för konstnärer. Det vill säga att det är bara konstnärer som kommer till de här samtalen. Och det också hålls av en konstnär. Och vi gjorde ett KPK för några veckor sedan nu på Moderna Museet inför den här konferensen med fokus på konstnärens erfarenhet och arbetsmiljö. Och temat var, är det vettigt att anpassa sig? Och min plan är ju att vi började ju med ett KPK och sen så är det det här molnhålet idag. Och jag hoppas att ur det här molnhålet som är idag att jag ska få vaska fram lite nya frågeställningar. Jag tänker vara så jäkla fräck och föreslå att vi ska starta en studiecirkel efter det här med konstnärer så att vi kan nå fram till lite frågeställningar och kanske svar. Och se var vi kommer och vad för erfarenheter vi kan vaska fram inför nästa biennal helt enkelt. Men jag tänkte att jag skulle läsa den här inbjudan som jag skrev till Konstnärer och pratar om konst nummer 7 som alltså var inför denna dagen. Då lyder det så här. Är det vettigt att anpassa sig? Hej konstnärskollega. Att arbeta som konstnär kräver självkritik och att ta ställning till om vi anser att ett arbete är redo att möta omvärlden. Vi ställer frågor som, är detta relevant? Fungerar det? Hur uppfattas det? Hur kommer det tas emot? Finns det något jag bör ändra för mottagarens skull? Vad kan jag förbättra? Hur påverkar platsen läsningen av verket? Hur påverkar verket läsningen av platsen? Men vi ställer oss också frågor som ligger nära självcensur. Har du någon gång funderat över om du verkligen ska ta det där utställningserbjudandet för att de som ställt ut tidigare inte är så himla coola? Har du funderat över om det att du arbetar med ett projekt för barn gör att du riskerar att förlora din position som konstnär? Eller har du funderat på om det ämne du arbetar med är för radikalt och att du därför kanske inte kommer få några fler stipendier?
Har du någon gång tackat nej till eller varit nära att tacka nej till något för att du var osäker på hur det skulle uppfattas av dina konstkollegor? Eller har du velat tacka nej men faktiskt inte vågat? Kom och snacka om det. Är det vettigt att anpassa sig? Hur mycket i så fall? Vem tjänar på detta tankesätt? Är vi smarta eller är vi rädda att förlora något som kanske inte ens kan förloras? Det var förutsättningen för samtalet. Och mitt uppdrag är ju liksom att sammanfatta det här samtalet lite. Och jag kan säga att det liksom går inte riktigt. För att vad som hände var att det var som att öppna en dammlucka, uppfattar jag det som. Alltså det här behovet av att snacka i grupp med andra konstnärer om hur det är att arbeta som konstnär. Och hur fasen gör vi? Och varför är jag så nojig inför saker? Alla de samtal som skedde, de var liksom så jäkla sköra. Och den inledande rundan som jag tänkte skulle vara ganska kort tog 2 timmar. Så liksom, det är ju det som händer när vi då får lov att prata öppet om allt det där som vi inte kan avgöra om det faktiskt är en reell, vad ska man säga? Alltså om det är en reell tanke omkring att förlora position, om det är noja, om det är neuros, om det kommer utifrån eller inifrån, alla de grejerna som vi försökte reda ut. Alltså vi lyckades inte riktigt reda ut det. Så därför så föreslår jag helt enkelt att vi får träffas fler gånger och att det kanske måste vara samma personer för att man ska kunna komma förbi den här första hjälp, jag har så mycket grejer, jag måste processa och jag måste göra det nu för att liksom kunna komma vidare. Men några få grejer tog jag ju såklart med mig och det är den här problematiken om man blir satt i fack som konstnär. Att man tänker att man gör en viss utställning på ett visst tema och sen är det så som man liksom blir sedd helt enkelt. Att den här idén om att ens konstnärskap ska vara så välförpackat och följsamt och inte spretigt. Att det gör att det blir svårt att prova nytt. Det är en grej som jag har tänkt på och som kom ur det samtalet. Att man kan känna sig otrygg och ensam i sin arbetsmiljö. Alltså behovet av kollektivet, behov av organisering, behov av ett kollegie. Men att det kanske någonstans faktiskt saknas lite kunskap att göra det. Och anledningen till att man känner sig ensam är kanske för att man just jobbar på en institution eller man faktiskt inte har så mycket konstkollegor att prata om de här grejerna med. Och sen är det också en annan diskussion som kom upp som jag tyckte var jäkligt intressant. Det är ju en upplevelse av social kontroll från olika håll och från sitt eget konstkollegie. Att vi kanske måste dela med det, att vara lite mer schyssta och stöttande. Att våga tillåta att konstnärskap är spretiga. Alltså det är någonting med spretigheten som jag tänker är, som jag tänker var det genomgående i samtalen, att vi tvingas vara mindre spretiga. Jag förstår inte var det kommer ifrån, men det finns där. Några nickar här. Ja, precis. Emma Philipsson och jag, vi har ju haft kurser på Umeå universitet omkring liksom, hur är det att driva ett konstnärskap. Och då har det ju handlat mycket om att vi har försökt att få folk till att liksom, tänka mer alltså, icke-hierarkiskt och mindre... Vad heter det på svenska? Competitive på engelska, förlåt. Ja. Så ja, det har man ju tänkt på ett tag. Jag hoppas att vi har fått folk till att ändra sig, jag vet inte riktigt. Ja. Men det här att vara, kunna vara fri i sitt konstnärskap och inte förstyrd inom ett system. Och det tänker jag att många konstnärer som jobbar med Bäst Biennalen på olika sätt hela tiden anpassar sina projekt. Det skrivs ju också jättemycket ansökningar och ekonomi och man anpassar sig hela tiden. Och hur hanterar vi det? Det behöver ju inte nödvändigtvis vara något negativt. Men det gör ju kanske att den här osäkerheten omkring läsningen av ens konstnärskap, att man blir nervös inför det för att förutsättningarna kanske är annorlunda från olika tillfällen till andra. Mm. Men jag hoppas att vi ska kunna snacka mer om det här. Och att visheter kan levereras om ett tag. Mm. Okej, så jag har ett uppdrag idag under den här konferensen. Och det är att jag ska lyssna lite extra efter några grejer. Eller samtal. Som kanske inte ligger på ytan utan kanske under ytan.
Jag ska lyssna efter exempel på olika arbetssituationer för konstnärerna som engagerar sig i Bästa Biennalen. Och de följdfrågor som jag kommer ställa mig själv, det är detta rättvist? Är de rättvisa, de här arbetsförhållandena? Och hur kan vi göra det mer rättvist? Alltså tillsammans, inte bara, det här är inte bara konstnärernas jobb, det är liksom allas jobb. Ja, jag ska också lyssna till exempel där hierarkierna blir synliga, alltså mellan konstnären och andra yrkesroller som engagerar sig i Bästa Biennalen. Där är min följdfråga, vem tjänar på denna ordning och om det faktiskt kan begränsa det konstnärliga utövandet och hur förhåller vi oss till det? Alltså vill vi det? Det vill vi ju kanske inte, att konstnären ska känna sig begränsade. Samtidigt så har man vissa ramar. Hur hanterar man det här? Hur löser vi det tillsammans? Mm. Ja, och det är början på ett långsiktigt arbete. Alltså svaren kommer inte ges idag. Jag vet inte vad jag kommer sammanfatta i eftermiddag. Jag har faktiskt ingen jäkla aning. Kanske jättemycket, kanske jättelite. Vi får se. Om ni har någon specifik erfarenhet som ni vill dela med er av så, och inte inför publik, så hugg mig under dagen. Jag vill gärna höra om erfarenheter där det kanske har varit att arbetssituationen har känts på det där lite skeva viset eller att hierarkierna plötsligt har blivit jäkligt synliga för er och ni har inte riktigt kunnat hantera det på rätt sätt. Mm, och då menar jag från alla, inte bara konstnären. Mm. Precis. Jag tror det var vad jag ville få sagt faktiskt. Ja, jag är redo att börja lyssna helt enkelt. Så nu kör vi. Är ni redo? Ja. Och ni får ju också jättegärna lyssna efter de här frågorna under hela dagen. Mm. Tack för mig. Jag känner faktiskt lite så här nu, för alltså hur i hela helvete, ärligt talat, ska jag kunna sammanfatta den här dagen utan att få tänka lite. Men jag har försökt i alla fall, och jag försöker sammanfatta utifrån det som jag liksom började med helt enkelt. Det ser väldigt mycket ut så här nu. Strukturen kommer väl sen, tänker jag. Men tack så hemskt mycket för alla intressanta föreläsningar. Tack. Tack Emma vad du är. Tack. Ja, jag har ju då suttit och lyssnat. Jag har suttit och försökt att hela tiden tänka tillbaka på konstnärsperspektivet. Vad är det för erfarenheter som jag någonstans måste lyssna under? Alltså det är ju som att det ligger under. Det kanske inte riktigt är det vi pratar om när vi står här på scen och förklarar våra projekt. Det ligger lite där under, de där sakerna som kanske inte fungerade. Eller inte i ditt fall, Emma, de är väldigt framme uppe på men konflikterna någonstans eller osäkerheterna och sådär. Jag tror fortfarande på det som jag pratade om i början av dagen. Alltså att samtalen som ska ta fram det här konstnärsperspektivet till nästa biennal och till nästa konferens och sådär behöver ske i de här separatistiska rummen. För det är där jag tror konstnärerna kan både så här vara kritiska mot sig själva och andra och också kräka ut sin frustration utan att riskera så mycket. För det är ju återigen den här känslan av att riskera någonting som ganska ofta håller oss i schack och drabbar oss på något sätt, som jag känner av personligen också. Så jag tror fortfarande på det separatistiska. Jag tror fortfarande och ännu mer på studiecirkeln. Som att träffas flera gånger för att kunna dra igenom detta. Att träffas flera personer för att kunna komma igenom den här första förlösande lyckan över att bara ha den här platsen att snacka på. Och inspirerat av dagens samtal så är det som att jag har plockat fram några teman här som jag skulle vilja jobba vidare med. Hur förändras vår inställning till vårt arbete när vi varvar ett individuellt arbete med ett kollektivt arbete? Våra konstnärer liksom hoppar ju mellan de rollerna. Ligger de nära eller långt ifrån varandra? Hur påverkar de varandra? Hur kan vi ta godbitar från de olika delarna så att det blir bättre på båda sidor om de nu är separerade?
Och det är samma, hur manövrerar vi rollerna mellan konstnär och konstpedagog och hur blir vi bemötta annorlunda när vi har de här olika yrkesrollerna, om vi nu betraktar dem som olika? Och hur kan de här rollerna skapa förändring i praktiken, alltså för människor? Vi har ju pratat om de här, eller du Sadja tog ju upp de här tre benen kan man säga som du står på, konstnär, konstpedagog och konstaktivist till exempel. Mm. Och hur kan vi som konstnärer som engagerar oss i bästa biennalen leva upp till de här aktivistiska drömmarna, målen, jag skulle nästan vilja säga kraven, för det är alltid bra att ha krav på något sätt, så kan man liksom reagera mot det som du ställde bara för någon halvtimme sedan eller vad det var. Ja, det var bra, tack. Jag behöver det. Och vilka krav behöver vi ställa på de institutioner som vi samarbetar med som konstnärer? Ibland är det som att vi glömmer bort att vi faktiskt kan ställa en massa krav. Och Emma, som en sista liten bubbla här. Vad behöver vi för att ha kul? Ja. Någonstans måste ju verkligen glädjen vara närvarande för att man ska palla med ibland när det är skit. Helt enkelt. Mm. Så det tänker jag är några sådana teman som jag skulle vilja jobba vidare med faktiskt. Jag började också dagen med att läsa upp den här inbjudan som jag hade till den första konstnären pratar om konst. Och så har jag börjat skissa på en ny inbjudan helt enkelt utifrån det här. Och det är jäkligt skissartat. Okej, okay? Så liksom häng med här nu bara. Men jag börjar med samma tilltal helt enkelt. Kära konstkollega, våga säga nej. Gör inte det du inte vill göra och gör det inte obetalt. Gränsa mot de krav som ställs på dig. Förändra genom din ställning och din praktik. Våga säga ja. Det är ok att våga och ta plats, att prova nytt och riskera. Ta hand om dina kollegor. Ställ krav på dem. Var generös. Ge stöttning. Våga diskussioner om ekonomi och hur ekonomi riktas. Vägra gå med på en konsthistorieskrivning där endast vissa platser och viss sorts publik räknas. Våga säga nej. Eller när du säger nej, se till att din plats blir fylld av en annan. Och då menar jag med en annan som kanske inte per automatik skulle få den platsen. Att säga nej, det skapar ju ett gap. Där kan man ju stoppa in det som saknas. Alltså om man gör en check. Vilka människor representerar det här helt enkelt. Ät gott, drick gott och diskutera kritiskt under tiden. Om du arbetar med komplicerade frågor, ta in någon i ditt projekt som har levt erfarenheten. Alltså, killgissa inte. Organisera dig. Du vinner inget på att vara isolerad. Mm. Så det här är för mig starten på vad jag hoppas kommer att bli. Någon form av samarbete på att plocka fram konstnärs erfarenheter. Och det är också min sammanfattning av dagen. För det är ju skrivet samtidigt som ni som har stått här på scen innan mig har sköljt all den här erfarenheten över mig. Så jag vill säga tack till ni som har varit här, ni som har föreläst, till mig själv att jag står här, till Jenny för att ställa krav, härligt, till Anna för att du höll tiden. Till Paula för den sjukt goda maten. Mm. Vill du också säga någonting kanske? Eller avsluta? Jenny kanske? Ja, jag tror det faktiskt. Tack. Ja, tack!